33 hutton i matte 2b c eller 31 73 matte 2a. Kvadraten sida är 16, så kom ihåg att det är kvadrat, så alla sidor är lika långa. Hur långa är de med x-markerade sträckorna? Så om vi tar... Därför, jag vill använda de som vi har lärt oss och det är Pythagoras sats, en av dem. Så om jag fortsätter den här linjen, så den där linjen är 16 minus x. Varför det? Därför att sidan är 16. Den här sidan är 16. Nu har jag en rätvinklig triangel. Och den här sidan, bara den här sidan, är 8. Nu kan jag lösa x. Genom att använda en ekvation så har jag 8 upphöjt till 2. Adderar med 16 minus x upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2. 64 adderar med 16 upphöjt till 2 minus 2 gånger 16 är 32. X adderar med x upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2. Dividera. Subtraherar vi båda led med x upphöjt till 2. Så har vi 0 där. Så har vi 16 upphöjt till 2. Vad blir det? 16 upphöjt till 2. 256 plus 64 säger jag direkt. 320. 64 plus 256 minus 32x. Den här är 0, den där är också 0. Om vi adderar båda leden 32x, adderar med 32x. Och den här är 0 nu. Vad fick vi där? 320. X, 320 är lika med 32x. Så om vi dividerar båda leden med 32, så får vi x är lika med 10 centimeter.